Artisan är en golvkollektion som är väldigt mångsidig och öppnar upp till kreativitet. Den är specialtillverkad med en tråd som vi har gjort endast för denna kollektionen. Bakgrunden till kollektionen Artisan var att skaffa ett golv som var för stora ytor. Men ändå att behålla den här starka textila känslan som Bolon är väldigt bra på. Med denna kollektionen har vi också en strukturerad folie och det gör att den har väldigt hög kvalitet och lämpar sig jättebra för offentliga miljöer där det är hög slitage. Bolon är tredje generationens väveri och när våra föräldrar drev Bolon då kanske det inte var någon direkt strategi hur man skulle marknadsföra och framförallt sälja Bolon. Vår ambition när vi tog över företaget då, det var ju att gå från det traditionella väveriet till ett internationellt designvarumärke. Så vi har valt att börja uppifrån och ner, design före tillverkning. För Bolon är det otroligt viktigt att vi leder utvecklingen också när det gäller designarbetet. Den måste attrahera, den måste ge en visuell känsla till våran målgrupp. Det är det som vi är väldigt bra på och det är det som också skapat just den här design-approachen som Bolon faktiskt har idag. Idag har vi ett otroligt fint kontaktnät över hela världen med de bästa designerna, arkitekterna som vi samarbetar med och även som föreskriver våra golv.